greatest day. The greatest day in history. Dead is beaten and you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You washed my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Oh, happy day, happy day.
offerlammet, helig, helig är han. Sjung en ny sång inför honom, på sin tron av nåd. Ära till offerlammet. Halleluja, vi bara prisar dig, Herre. Vi bara tackar dig, Herre, för att du är den heliga Guden. Den heliga Guden. Du är värd att lov, all pris, all ära. Du är värd att upphöjas. Du är den som har berett vägen för oss var och en att få komma hem till Faderns hjärta och ha gemenskap med Jesus Kristus. Vi bara ärar och prisar dig, att du är den levande Guden, Jesus. Och vi bara tackar dig, Jesus, för att vi den här dagen får samlas till gudstjänst inför ditt ansikte, Herre, och upphöja dig med postdagens budskap, Herre. Och vi tackar dig, Herre, för att vi bara får lyfta upp syskon som har lagt sina böneämnen
inne i bönekorgen, Herre. Och vi tackar dig, Jesus, att vi får lyfta upp de här böneämnena. Och vi bara prisar dig, Jesus, för att du har öppnat vägen så att bönesvar kan komma varje människa till del. Så vi bara löser ut det himmelska livet med dig, som innebär helande till ande, själ och kropp och ekonomins överflöd. Och vi ärar och tackar dig, Jesus, för du gjorde det för vår skull. Välkomna hit, vill jag säga till er alla. Jag som ska leda det här mötet heter Anita Björk och är en av de äldste i församlingen Arken. Och jag skulle vilja läsa ett inledningsord. Och det vill jag läsa från Lukas 9, vers 22. Då står det så här: och han sade, människosonen måste lida mycket och bli förkastad av de äldste och överste prästerna och de skriftlärda. Han måste bli dödad och på tredje dagen uppstånden igen. Och du vet, han gjorde det. Jesus gjorde det för att han skulle öppna vägen för dig och mig och för hela mänskligheten att komma hem till honom och bli frälsta. Ta emot Jesus i våra hjärtan och få del av det gudomliga, segerrika livet. Tänk att han gjorde det. Vi har oerhört mycket att vara tacksamma för. Halleluja. Och vi ska göra så här att vi ska låta pastor Gunnar komma fram och läsa dagens text som handlar om påskdagen. Tack, jag har den här frihängande. Halleluja. Då ska vi gå till 9:e kapitlet. Eller det ska inte 9, 24:e kapitlet i Lukas evangelium och från vers 1. Och läsa där om vad som hände på påskdagen. Påskdagen blir ju och är ju den absolut viktigaste dagen i kristenhetens historia, för där fullbordades det som Jesus var utsänd för att göra. Det vill säga, hela försoningsverket blev en verklighet när han uppstod igen ifrån de döda. Från vers 1, 24 och 1 i Lukas. På den första dagen i veckan så gick de tidigt på morgonen till graven med de välluktande kryddor som de hade gjort i ordning. De fann att stenen var bortrullad från graven och gick in, men fann inte Herren Jesu kropp. När de inte visste vad de skulle tro, se, så stod två män där i skinande kläder framför dem, och kvinnorna blev förskräckta och böjde ansiktet mot marken. Men de båda männen sa: varför söker ni den levande bland de döda? Han är inte här, han har uppstått. Kom ihåg vad han sa till er medan han ännu var i Galileen. Han sa att människosonen måste utlämnas i syndiga människors händer och korsfästas och uppstå på den tredje dagen. Då kom de ihåg hans ord. Och de vände tillbaka från graven och berättade allt detta för de 11 och för alla de andra. Det var Maria från Magdala och Johanna och Jakobs mor Maria. Också de andra kvinnorna som var med dem talade om det för apostlarna. Men det som kvinnorna berättade uppfattade dessa som tomt prat, och de trodde inte på dem. Men Petrus steg upp och sprang till graven, och då han lutade sig in såg han endast linnebindlarna. Och han gick hem fylld av förundran över det som hade hänt. Då ska vi utväxla påskropet. Och det finns ett rop också, finns det ett svar. Och ropet är alltså: Kristus är uppstånden. Och svaret är: ja, han är verkligen uppstånden.
Det här senare hälften, det är det som ni presterar. Det här heter påskrop. Det betyder alltså att vi ska ropa det. Så varsågod och stå upp. Kristus är uppstånden! Kristus är uppstånden! Kristus är uppstånden! Halleluja! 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 Prisad vare Gud! Halleluja! Herren har uppstått! Halleluja! Halleluja! Tack Jesus! Tack Jesus! Det budskapet är det som vi tror på. Och det är det som förenar oss till ett. Och tror vi inte på det så finns inte Guds församling längre. Utan det här uppståndesropet. Så när de tvivlade så var fortfarande församlingen inte född. Utan de satt där och undrade, kunde kvinnorna säga sanningen och så? Det är klart att de kunde. Men inte förrän de trodde det blev det en Guds församling. Både män och kvinnor, unga och gamla, som tror på uppståndelsen. Det är de som utgör Guds församling. Varsågod och sitt. Kom fram lite ungdomar, ska vi ta och välsigna er och beda för er. Jag får lite ljud. Alla ni som är ifrån 13 år och så uppåt till 25. Och du som arbetar som hjälpledare, ungdomsledare, välkommen fram och bli smord med olja. Pastor Gunnar ska be dig för er. Det här är en jätteviktig del. Därför att vi hade Identity förra veckan. Och det var fantastiskt. Och vi hade fantastiska mötesplatser med de här ungdomarna. Och nu ska de här ungdomarna verkligen känna så här att vi... Här finns andliga mammor och pappor, farmor och farfar. Och som de kan vara kopplade till, att de verkligen ska erfara det här, att det finns ett hem. Du vet, alla vi människor är beroende av ett hem. Och här finns det andliga hemmet där man får vara och växa till och bli mer och mer lik Jesus och lite bus i hjärtana också. Det tillhör. Har du predikat färdigt? Jag har predikat färdigt. Sträck ut era händer mot honom nu så ber vi för dem. Halleluja. Det finns fler ungdomar. Ta emot en helig andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot en helig andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot en helig andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot en helig andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot en helig andes smörjelse och kraft. Ja, just det. Ja, tack Jesus. I namnet Jesus. Ta emot den helige andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot den helige andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot den helige andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Ta emot den helige andes smörjelse och kraft i namnet Jesus. Amen. Amen. Vänd på er lite på de ser er bara, som var glada, lite glada över er. Halleluja! Det här är våra ungdomsarbetare. Varsågod och sitt. Och är du nu ungdom då och känner så här, jag vågar inte gå fram, så är du välkommen på fredagkvällarna. Klockan 7:30 här nere i källaren, där har de möte för ungdomar. Så du är välkommen dit. Idag så ska pastor Linda predika. Ge henne en applåd. Och nu får barnkyrkan gå, ja. Och efter det här mötet så ska vi fira Herrens heliga nattvard tillsammans. Eller i samband med slutet av mötet här så ska vi fira nattvard. Och idag så är det så här att det finns möjlighet att kunna äta påsklunch tillsammans ute i kaféet. För en billig penning. Så du får vara delaktig där. Får vi vara tillsammans. Sen ska jag göra några pålysningar. Och jag vill pålysa att nästa helg så är det Jesus helar och upprätta konferens som startar på fredagkvällen klockan 19. Du ser mötestiderna där.
Och är du här och du känner det här att jag behöver ett enskilt förbönssamtal, så kan du höra av dig till receptionen eller mejla in på info@arken.org, så kommer det att vara möten hela helgen som du ser där. Och är du så här också att du är här att nej, jag skulle vilja vara med och betjäna under den här konferensen, så är du hjärtligt välkommen till själavårdsutbildningen som är torsdag och fredag tillsammans med pastor Linda och mig. Pastor Linda undervisar i trons bön och jag i flödesbön. Och det är torsdag och fredag på dagen då. Och sen går vi in i konferensen och då hjälps vi åt och är med och betjäna och får se vad Jesus gör i människors liv. Så det blir en härlig helg. Sen är det så här att jag skulle vilja lyfta fram den 29 april så är det relationsdag ute på Sjöhamra gård tillsammans med Ann-Marie och Lars Lindqvist och pastor Gunnar. Och är det så här att du behöver skjuts, så hör du av dig till dem, för de hjälper till med bilar ute i Sjöhamra gård så man tar sig ut dit och tillbaka. Och det är mellan klockan 10.00 och 17.00. Så du är välkommen till det. Då ska vi se här. Det var något mer ska jag säga. Två produkter ifrån bokhandeln. Två CD-skivor som församlingen Arkens lovsångsteam har spelat in. Min pärla och kostbara skatt, jag älskar dig Jesus. Och jag har ett hjärta som brinner. Två fantastiska CD-skivor som för dig och mig nära Jesus. Som liksom vi bara kliver in i Guds närvaron. Och vi behöver ju det i den värld som är så stressad idag. Så behöver vi liksom få ta del av att kliva in i Guds närvaron. Så köp dem. De kostar under 130 kronor. Så de är värda att köpa. Och jag vet om några andra som du vill ge en present, så köp dem till dem också. Finns i bokshoppen eller bokhandeln att handla. Vad händer nu? Nu ska vi ta upp en gåva. En kollekt. Och när jag förberedde den här kollekten, så var det liksom, det är bara en helig ande som kan påminna en om saker och ting som har hänt tidigare som var väldigt bra. Och jag ska dela det vittnesbördet med dig. Men jag ska läsa en text först. Och ifrån Johannes evangelium kapitel 21. Men jag ska citera ifrån kapitel 20 också. När Jesus möter sina lärjungar där i kapitel 20. Så säger han tre gånger till dem. Frid vare med er. Och så ger han dem kallelseuppdraget. Att de ska gå ut och göra människor till lärjungar. Tala om evangelium, att människor ska få förlåtelse för sina synder. Och så säger han till dem, ta emot helig ande. Det gör han tre gånger i kapitel 20 där. Och han säger till och med det till Thomas som tvivlade. Han ville ju liksom se det här, att han ville se spikhålen först innan han trodde. Men han var medräknad ändå. Även fast han hade tvivel, så var han medräknad. Men han var ombedd också att tro, även om han inte såg. Och det är härligt. Men nu ska vi gå till den här texten som jag tänkte jag skulle läsa. Men jag vill att du skulle få lite bakgrund också. Då ska vi gå till Johannes kapitel 21, vers 3. Simon Petrus sa till dem, jag går ut och fiskar. Den andra sa, vi följer med dig. De gick ut och steg i båten, men den natten fick de ingenting.
Tidigt på morgonen stod Jesus på stranden, men lärjungarna förstod inte att det var han. Jesus sa till dem: mina barn, har ni inget att äta? De svarade nej. Han sa: kasta ut näten på högra sidan om båten så ska ni få. De kastade ut näten och nu orkade inte dra upp det för all fisken. Lärjungarna som Jesus älskade sa då till Petrus: det är Herren. När Simon Petrus hörde det, att det var Herren, drog han av sig ytterplagget om sig, för att han var inte klädd, och kastade sig i sjön. De andra lärjungarna kom efter i båten med fisknätet på släp. Det var inte långt från land, omkring 100 meter. När de kommit till land fick de se en koleld och fisk som låg där på den, och bröd. Jesus sa till dem: bär hit fisken som ni fick nyss. Simon Petrus steg i båten och de drog upp näten på land. Det var fullt av stora fiskar, 153 stycken, och fast det var så många gick näten inte sönder. Jesus sa till dem: kom och ät. Ingen av lärjungarna vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem, och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus visade sig för lärjungarna efter att han hade uppstått från de döda. Jag ska stanna där. Det här tycker jag är så härligt att läsa. De hade varit ute och fiskat och inte fått en enda firre. Så kom Jesus och talade ut ett profetiskt ord till dem. Kasta ut näten på andra sidan. Och de gjorde det. Och de fick mängder med fisk. Det var ett mirakel som skedde. Och nu ska jag berätta ett vittnesbörd som hände för, det är säkert 15 år sedan, som inte jag trodde att det var möjligt. Det var så här, det var under mirakelkonferensen. Vi hade möte då, och Torbjörn hade ett kollekttal, och där han inspirerade oss att vi skulle vandra i tro. Och vi vet ju om att du och jag är kallade att vandra i tro i gemenskapen med Herren. Och i det mötet så talade Gud till mig, och han sa till mig så här: att du ska ge ett troslöfte på en ganska stor summa pengar. Och jag dividerade med Janne, och vi var helt överens om att vi gör det här. Och då ska du veta det här, att det var ganska många nollor på det där troslöftet. Och jag tänkte så här: men hur i hela friden ska det här gå till? Och då hör jag Gud säga, därför att han hade ju gett helig ande, precis som han hade gjort till lärjungarna här: ta emot helig ande, ta emot helig ande. Så hade vi ju fått helig ande. Och helig ande talade: ge i tro. Och du kommer att få se att trosvandringen ger dig skörd, därför att du är trogen mitt ord. Så vi gjorde det här. Och du ska veta det, att jag tackade för att det skulle bli en skörd av det här. Va? Men när jag kommer hem och hänger upp den här troslöfteslappen på kylskåpet och tittade hur många nollor det var på den, så kände jag så här: men Gud, vad har jag gjort? Men vet du vad Gud sa? Ditt hjärta är rättvänt inför mig, och ditt hjärta vandrar i trons gemenskap med Herren. Och där ditt hjärta är, där kommer jag också att vara, sa Gud till mig. Och jag började tacka för att de här pengarna skulle på något vis lösas ut i den himmelska banken. Och det gick några veckor. Sen var Janne och jag ute och åkte motorcykel. Och vi hade pratat länge om att vi någon gång skulle vilja bo på landet. Vid sjön. Men det liksom hade varit en dröm. Sådär, va? Men då i alla fall så pratade vi om det igen.
Och då sa vi så här, vi ber. Så vi bad en kort bön till Herren. Och sen gick det 2,5 månad. Liksom. Och jag tackade för att den här troslöftespengarna jag hade skrivit skulle lösgöras på ett eller annat vis. Jag visste inte hur det skulle göras. Men Gud visste det. Det kommer, sa han. Så fick vi nys om ett hus ute på landet. Och vi kunde sälja vårt hus så att vi fick loss mycket mer pengar. Och där fick vi loss de här pengarna med flera nollor. Så vi kunde liksom ge in i församlingen. Och då sa Herren till mig så här, Anita, du vet kopplingen mellan ditt hjärta, ditt privata vandring med Gud och till församlingen hänger ihop. Det finns en enhet där som jag älskar, sa han. Och på det här viset vill jag liksom bara uppmuntra dig att liksom förstå den här delen av att ibland så ger han oss omöjliga situationer i det naturliga. Men möjliga situationer i anden för att kunna lösgöra sina medel för dig och mig, både i församlingen och privat. Vem var det som fick äran för allt det där? När vi väl fick det där huset, vi var ju överlyckliga. Och vi har aldrig bott så bra som vi gör. Och liksom just den här delen av att förstå kopplingen till församlingen. Att han älskar det. Så utifrån det här ordet jag har läst så vill jag säga till dig så här att lyssna till din ande, lyssna till Guds ande. Och Guds ande manar alltid gott för dig, står det i Romarbrevet 8. För att allt ska kunna tillfalla dig och mig. Därför att han är en rik Gud på alla livets områden. Nu tittar du på mig och undrar, vad kräver hon av mig? Jag kräver ingenting. Jag bara säger så här, vandra i trons gemenskap med Jesus. Så du får erfara mirakel in i de ekonomiska områdena, in i ditt liv. För vi behöver hela tiden det, den erfarenheten. Och vem är det som blir ärad? Det är Jesus. Så nu ska vi bedja. Och du ska fråga i ditt hjärta, Herren i ditt hjärta, vad du ska ge in i kollekten här dagen. Halleluja Jesus. Vi bara prisar och ärar dig, Herre. Därför att vi fick erfara här, Herre, hur de här lärjungarna fick slänga ut fisknäten på andra sidan. Och Herre, du förmår att tala till oss hur vi ska lösgöra de ekonomiska medlen in i våra egna liv och in i församlingens liv. För att du ska bli ärad, Herre. Vi bara prisar och tackar dig Jesus för att vi bara får lyssna till trons ande. Och vi får tro och dra ner miraklet in i våra liv i tillbedjan och tacksägelse för att du är den levande guden och du manar gott för oss i Jesu namn. Amen. Då vet du att du som är med oss på nätet, du kan trycka på knappen collect och vara delaktig i givandet. Och du som är här, du vet att du kan ge kontanter, swisha eller kortdragare, eller gåvomaten, eller troslöfte. Och tack för din gåva.
Och Herre, vi bara prisar och tackar dig, Herre, för din närvaro och för den gåva som har getts idag, Herre, till ditt verk. Och jag tackar dig för att du låter välsignelsen flöda över varje individ. I Jesu namn. Amen. Några pålysningar till imorgon klockan 10.30 så är det gudstjänst och då är det Torbjörn Holst Larsen som predikar. 10.30 imorgon. Och nästa söndag klockan 9.00 så är det visionsdelning. Du som liksom känner så här att du är nyfiken på vad församlingen Arken står för och lite undrar om du skulle vilja gå in i den här församlingen, så är du välkommen klockan 9.00 nästa söndag. Och nu är det pastor Gunnar innan pastor Linda. Välkommen fram, pastor Gunnar. Som ni vet, kära vänner, så är vi inne i en insamlingsperiod och vi håller på att ta ett stort steg tillsammans. Och det är därför att behovet har blivit större än vad det för närvarande ser ut som att vi hade tillgängligt. Så vi behöver ta in 500 000. Och vi har startat nu och vi ska ta det in det under de här två månaderna, alltså som är ungefär i framöver här nu då. Och vi gjorde en insamling och det är liksom vi har gjort en mjuk start så att vi hamnade någonstans liksom inklusive troslöften och så på kring 100 000. Och vad vi behöver tänka på är alltså att vi är drygt 400 medlemmar och vi tänkte att vi behöver sträcka oss var och en efter sin förmåga extra, som vi säger, ut för att ge gåvan så att vi ska kunna få in det här. Och då är det konstigt när man tittar på det där, som alltid när man tittar på att man hjälps åt. Så visar det sig att när man hjälps åt så blir summorna väldigt mycket mindre än det när det låter som att vi ska ta in 500 000. Och då är det nästan så att liksom, man får gå ut med liksom, svala handdukar liksom, och badda folk för att de tycker att det är en så stor summa. Men i själva verket är det när man är, om man är över 400 och snart börjar bli uppåt en 500, ja, då betyder det liksom att man slog ut det så skulle det bli 1000 kronor liksom, per man eller och kvinna liksom i församlingen. Och sen är det ju så att alla har inte så att de kan ge så mycket pengar. För en del är det fullkomligt omöjligt, känner de också. De kan inte sträcka sig så mycket. För andra så känner de att det kan jag visst sträcka mig i tro. Visserligen så kan jag inte se dem nu, men jag har tro för att jag ska kunna få in de pengarna så att jag ska kunna ge dem som en extra gåva. Och sen är det så här att en del har liksom helt andra tillgångar och för dem behöver de ju, för att det ska bli någon ansträngning, behöver ju de ta i ordentligt. Och då kan det röra sig liksom om tiotusentals kronor liksom för att det här ska kännas att det motsvarar någonting som är i närheten av en tusenlapp för en annan människa. Så vi är olika, var och en får ta ansvar för sitt eget liv. Men vad vi ska samla ihop tillsammans är alltså de här 500 000. Och jag känner mig så frimodig och glad när jag tänkte på det här. Och jag läste från första krönikeboken, och vi ska göra det igen. Och från den 29:e kapitlet. Och jag önskar att ni läser det där, för där var det en insamling som var så där fantastisk. Alltså, de satsade, och de satsade verkligen olika beroende på vad de hade för möjligheter. Men de gjorde det gemensamt för att de skulle bygga templet. Och det här tempelbygget var liksom ett jättelikt projekt för dem. Och för de allra flesta så var det bara så att när de väl såg det färdigt sen så tyckte de det var så underbart som de nästan höll på att svimma.
Så vackert och så härligt och så fantastiskt var det. Och det hade de fått göra tillsammans när de tjänade Gud, därför att de älskade Guds församling och de älskade templet som skulle byggas. Och då kungen, han gav så mycket han orkade på sig, så han sprack och det nästan. Och sen gav ledarna också, och de gav också så mycket så de kunde och ville, frivilliga gåvor står det från ledarna. Och sen kom folket och var så inspirerade över att ledarna hade också givit, så de gav också med glädje i sina gåvor. Och så småningom så hade vi täckt alltihopa. Och det här liksom är samma principer som gäller fortfarande i Guds rike. Att Guds rike är inte liksom så att det är någon annan som fixar allting, utan vi gör det ihop. Vi gör det tillsammans. Och när behoven blir stora, då satsar vi mera. Och när behoven är liksom mindre, då kan man liksom inte, behöver man inte satsa lika mycket. Så att det här varierar. Men det här är som att säga, det här är vår församling och det här är vårt problem. Men sen är det en sak till. Sen är det vår Gud också. Och när vi börjar prata om att det är vår Gud, så vill vi ära Gud med våra ägodelar. Det har vi lärt oss och det har vi läst. Så därför så gör vi vårt yttersta för det här. Nu kommer vi ha det här lite utsträckt alltså under ett par månaders tid. För vi räknar, vi behöver lite tid på oss. Men jag vill säga till dig att tänk så här att du kan dela upp också liksom hur du ger också, så att du ger en bit nu och så ger en bit sen och så en bit vidare, så att du kommer till det där som är ditt målet för ditt givande. Väldigt varierat tror jag att det kommer att bli, och vi lyssnar till Herren och vi uttrycker vår kärlek efter de förmåga som vi har. Och vi förmår väldigt, vad ska jag säga, väldigt olika. Och jag har tänkt ofta på det här, vad betyder det? Hur ska jag göra för att visa min kärlek till Herren? Hur ska jag göra? Ja, för en del liksom är det liksom, innebär det en viss storlek och andra för en annan. Men vi kommer att nå målet. Och tillsammans ska vi be att vi får in de här 500 000. Oavsett vilken storlek som du har på din gåva, oavsett hur mycket du kan ge och sådär, så är du med och ber om att vi får in de 500 000. Vi behöver dem kort och gott bara. Absolut behöver dem. Och vi tror att Gud är mäktig att lösgöra dem så de finns närvarande för oss var och en, så att vi kan ge efter det han har gett till oss. För vår förmåga kommer från honom och vår styrka kommer från honom när det gäller givandet också. Den största glädjen som finns är ju alltså att vara en givare. Och Herren är en givare av stora mått. Och vi vill likna honom också på det planet. Det vet vi alla. Så låt oss bedja nu för det här. Och sen tänkte jag att när vi ger nu, så tänker jag att vi ger troslöften. Först och främst. Du kan ju naturligtvis ge kontanter om du vill det. Men troslöften först och främst. Så att du kan betala in det där när du har möjligheter efterhand så här. Och har du redan det som du vill ge och så ger du det. Och det är liksom ganska enkelt. Så himmelske Fader, vi ber att du som ser vår längtan efter att få vara delaktiga i det behovet som finns i församlingen av de här 500 000. Och vi ber här, ge oss de möjligheterna. Vi öppnar oss för det. Vi tar emot det som är utrustningen för att kunna bli till välsignelse. Vi vill bli välsignade för att välsigna. Det vet du, Herre. Och vi vill ära dig med våra ägodelar. Så vi ber om att du ger oss allt det som vi behöver för att vi ska kunna satsa in i ditt rike och för att vi ska kunna möta behoven som finns i din församling. I Jesu namn, och församlingen sa. Halleluja. Fråga det här lite grann det här, och så kanske du vill ta ett steg i taget, eller så vill du skriva hela summan och delar upp det i små bitar, kommer in droppande, men det här är summan som jag tänker ge. Och så finns det. Och småningom nu då, när vi börjar få in kontanter ordentligt, så kommer vi att sätta upp en lista på hur mycket kontanter som har kommit in. För troslöftena ska ju liksom förvandlas till kontanter, som ni vet självklart. Så ni ska inte bara rita en önskan på pappret, utan ni ska liksom vara beredda på att förvandla det till kontanter. Och då, allt eftersom vi får in det, kommer vi att föra upp en stapel så ni kan följa hur läget är. Men jag tror att vi behöver göra det här, påminna om det här liksom vid huvudgudstjänsterna liksom löpande, så att vi är igång med hela insamlingen. Tack för er gåva och tack för er kärlek till församlingen. Amen.
sjunger ut det här, vilket underbart namn. Gud själv, Fadern, har lyft det här namnet över alla andra namn. Alla makter, herrar, krafter, välden måste böjas och läggas under hans fötter som en fotapall. För Jesus är konungarnas konung och herrarnas herre. Och han har lämnat den här världen rent fysiskt och sitter på Faderns högra sida. Men genom den heliga ande är han närvarande i den här världen och har gett löftet. Var två eller tre har kommit samman i mitt namn, där är jag mitt ibland dem. Och därför vill vi välkomna dig, Jesus. Och vi vill ära dig med vårt hjärtas sång den här dagen. Vi vill ära dig med våra böner, vår överlåtelse, vår tillbedjan. Vi vill ära dig, Herre. Och vi vill bära våra kroppar som levande offer och lägga dem på alta platsen för att kunna tjäna dig i den här världen. Och vi ber dig, Herre, att du lägger villighetens ande i våra hjärtan. Låt uppehålla oss med villighetens ande, så vi är villiga, överlåtna, brinnande. Så kom, heliga ande, låt oss se Jesus den här förmiddagen. Öppna våra ögon så vi ser Jesus, så vi motiveras, så vi får en drivkraft på insidan. Så vi inte stannar upp, så vi inte låser oss, utan vi öppnar oss gång på gång på gång för den heliga ande. Så kom, heliga ande, och uppenbara Jesus den här förmiddagen, så vi kan lägga undan allt som är till hinders och särskilt synden, och springa framåt och ha blick på Jesus och se på dig och tänka på dig, du som utstod så mycket från syndarna. Men du lät dig inte nedslås, och du har sagt vi ska se på dig, så vi inte blir uppgivna och tyngda av synden som finns i den här världen. För du har övervunnit synden, och syndens makt är bruten, och liv och hälsa och överflöda liv strömmar från din öppna sida och dina sårmärkta händer. Och vi älskar dig, Jesus. Och vi bara prisar Herre med den här sången. Bara låt hans ande fylla dig. Åh, bara låt hans ande fylla dig. Sjunger i anden en liten stund. Åh, vi älskar dig, Jesus, vi prisar dig. Och vi öppnar våra hjärtan för att komma till nästa nivå. Från härlighet till härlighet. Åh, bara fyll våra hjärtan med tillbedjan. Åh, riala mendor, åh, ria sändeliga, sändeliga, sändeliga.
älskar dig, vi älskar dig, vi älskar dig, vi älskar dig. Åh, vi tackar dig för den uppståndelsens morgon. Att vi får fira din uppståndelse. Själva hjärtat och kärnan i kristendomen. För om du inte har uppstått, då är vår förkunnelse meningslös. Och då är vår tro totalt meningslös. För du är fortfarande kvar i våra synder. Men du har uppstått ifrån det döda. Och genom uppståndelsen bevisar du med ditt liv att du talade sanning. När du sa att du skulle lida och att du skulle uppstå på tredje dagen. Då har du bevisats vara Guds son. Genom uppståndelsen ifrån det döda. Och du är vår Messias. Du är konungarnas konung och herrarnas herre. Och det är sån ära, Jesus, för oss att få tjäna dig. Det är sån ära för oss att få lägga ner våra liv. I den här sargade, mörka, syndiga världen. Att predika och förkunna evangelium om dig, Jesus. Om ditt liv, din förkunnelse. Den väg som du har gått på. Och vi vill gå i dina fotspår. Och vi vill lägga ner våra liv för ett högre syfte. Och vi tackar dig, Jesus, för kraft ifrån höjden. Smörjelse och härlighet. För samma kraft som väckte upp dig från det döda är verksam i oss som tror. Och vi vet, Herre, att vi tror på dig, Jesus. Och den kraften som verkar i dig. När alla sjukdomar blev helade. När all synd blev försonad. När all bundenhet blev löst. När alla smärtor blev helade. Det är den kraften som är verksam genom oss. Åh, vi tackar dig för den kraften. Och vi ber, helige Ande, idag att den ska öka i arken. Den ska öka i styrka. Den ska öka i styrka. Den ska öka i härlighet. Och vi tackar dig för allt du gör mitt ibland oss. Vi är så tacksamma, Herre, för allt du gör mitt ibland oss. Och vi önskar att kunna tacka dig mer och mer och mer för varje dag som går. För att vi får samarbeta med dig, Jesus, tillsammans i arken. Låt oss uppbyggas till ett heligt tempel. Som levande stenar låter vi oss uppbyggas. Och vi ställer oss inte vid sidan. Vi drar oss inte tillbaka. Vi tvekar inte. Vi sviker inte. Vi ställer oss tillsammans med dig, Jesus, för ett högre syfte. För att du ska kunna uppenbara dig i den här sargade världen. Ditt namn, ditt hjärta och dina tankar. Kom, helige Ande. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Halleluja. Tack för denna underbara lovsång. Denna minnesdag för Jesu Kristi uppståndelse ifrån det döda. Vilken dag. Jag har nästan lust att ropa igen. Nu alla ni som ser oss via internet och tv. Ni ska känna er väldigt, väldigt välkomnade idag. Och bara vara i den här smörjelsen. Jag har mycket, många gånger tänkt på de här. Nu är det bara inledning nu så jag säger de här orden. Det står ju i Bibeln så här. Från härlighet till härlighet. Och från kraft till kraft. Och så står det från tro till tro. Och jag har tänkt mycket på det där när man kommer till de där punkterna. När man gör den där förändringen. Alltså när man går från en härlighet till den andra härligheten. Och från en kraft till en annan kraft. Och från en tro till en annan tro. Jag har ju sett, ibland när man möter människor i världen som inte har någon tro på Gud. Så talar man ju väldigt mycket nu om att man går i väggen. Och det finns ju väldigt många anledningar till att människor går i väggen. Så det ska jag inte fördjupa mig på. Men en av anledningarna är att man har gått i egen kraft. Alltså man har kommit till en punkt där den egna kraften inte räcker längre. Men du och jag, vi är fyllda av den heliga ande. Men vi kommer också till de här platserna. Nu vill jag att ni ska känna igen det här. När ni kommer till de här platserna. Och man kommer tusentals gånger. Jag kan säga att jag tänkte på mitt liv tillbaka 40 år. Så tänkte jag, tusentals gånger har jag kommit till en plats i mitt liv. Där jag kände att jag har tagit stopp. Tusentals gånger. Och det är alla möjliga områden. Och jag tänkte på de här härliga kollektpredikningarna som vi hade. Eller kollekttalen. Så kände jag väldigt många gånger har jag liksom tagit stopp. Jag har varit på en viss nivå. Nu har det tagit stopp där. Och då måste jag veta, hur gör jag nu? När det tar stopp. Jag vet att du har känt det säkert många, många gånger inom olika områden. Det kan också vara uthållighet i tjänsten. Det kan vara alla möjliga områden. Så kan det kännas att det tar ett stopp. Och då ska man, när det tar ett stopp ska man titta upp.
Det här är jätteviktigt. När det tar ett stopp, då ska man titta upp. För då vet man så här att nu är det ett skifte. Då är det ett skifte. Då ska jag till nästa nivå av tro. Och det är mängder med gånger som jag genom åren, det har tagit stopp på en viss nivå givande. Kanske man har gett 50 kronor, 100 kronor, 200 kronor, 300 kronor. Och så tar det liksom stopp. Därför att det naturliga säger stopp. Har ni upplevt det? Alltså man tänker efter, det här funkar inte. Jag har inte pengar så det räcker, nu måste jag tänka. Och så tar det stopp. Alltså det har hänt mig i det ekonomiska säkert flera tusen gånger. Därför jag ska jag tro för arken också. Inte bara för mitt eget liv. Men när det tar stopp så där, så vet jag att när det tar stopp, då får inte jag tänka så, nu står jag framför en dörr, nu står det stängt för mig och nu kommer jag inte längre. Då tittar jag upp. Och så tänker jag så här, nu går jag till nästa nivå av tro. Nu går jag till nästa nivå av härlighet. Nu går jag till nästa nivå av kraft. Det kan till och med ske när man är utomlands. Så nu när Göran och jag och Charlotte och Joel var i Indien och Nepal, så tog det ju stopp flera gånger, för det var så otroligt varmt. Det var ju 38 grader. Varmt. Och det var långa möten. Och jag kommer ihåg särskilt ett möte, så hade vi åkt ganska långt upp, nästan till gränsen till Bangladesh, och Göran hade kört jättebra. Det tog många timmar. Och när vi kom fram så tänkte jag så här, hoppas vi inte behöver bli individuellt för alla, för det var flera hundra människor, det är säkert 400 människor och sånt där i mötet. Och jag tänkte så här, jag tror jag sträcker ut min hand och så ber jag för alla en kollektiv bön, tänkte jag. Och så åker vi tillbaka snabbt så jag hinner vila mig lite till vi ska åka hem med flyget. Och så stod jag där inför alla de här människorna och så kände jag så här, det bara tog stopp. Jag kände, nej men jag orkar inte be för alla. Och så kände jag så här, det tog stopp, men så tänkte jag, nej men nu ska jag göra som jag undervisar mig själv många gånger. Jag tittar upp och så såg jag Jesu hjärta och så såg jag en nivå av kraft. Och så visste jag att de här människorna skulle aldrig acceptera att vi bad en kollektiv bön, jag lovar er. De kastade sig på oss. Göran, vad kommer du ihåg det? De kastade sig på oss. De låg på mina fötter. Och Joels fötter och Görans fötter. Och alla skulle röra vid oss och alla skulle ha handpåläggning individuellt. Visst höll jag sanningar? Och då var vi ganska trötta, eller hur? Då hade du kört många timmar. Men då tänkte jag, nej men nu ser jag upp. Och plötsligt så kom det bara en våg av förnyelse och kraft. Och då tänkte jag på orden, samma kraft som verkade i Jesus och uppväckte honom ifrån de döda i verksam i mig som tror. Och jag har tänkt många gånger, hur kommer man till den där nästa nivån? Hur kommer man till den där mera kraften och mera tron och allt där? Man måste veta hur man gör när det tar stopp. För när det tar stopp så säger ju Gud så här, nu räcker inte det här som du har. Och nu talar inte jag om naturlig styrka, för det tror inte jag att vi tror på. Men den andliga styrkan räcker inte heller. Vi måste till nästa nivå. Och då måste vi titta upp istället för att titta, åh nu är mina fötter svullna, jag vill åka hem snabbt här, ber en kort bön, vi sticker bakvägen. Utan det går inte. Då tittar vi upp. Och då öppnas det någonting. Ser ni det här med mig? Det öppnar sig. Alltså det är inte så från tro till tro som ska slå hål i ett tak. Utan det öppnar sig. Jag lovar er att det är sant där. Alltså man måste känna igen det här när det tar stopp. Och då måste man säga, nu har det tagit stopp. Och nu pratar inte jag om din naturliga kraft. Jag talar om den andliga kraften som du har i ditt liv. Den kan också öka. Om du gör rätt när det tar stopp och så tittar du upp och säger, tack Jesus, nu ska jag till nästa nivå av tro. Nu ska jag till nästa nivå av härlighet. Nu ska jag till nästa nivå av kraft. Och så öppna sig Gud, han öppnar någonting och så får du en erfarenhet att det finns från kraft till kraft, från tro till tro, från härlighet till härlighet. Men tänk inte så här, fort det tar stopp så är det något fel på dig. Eller det är något fel på oss, eller det är något fel på allting. Utan tänk på rätt sätt, när det tar stopp så ska du tänka så här, halleluja, nu ska jag till nästa nivå. Jag tycker inte alltid att det är kul när det tar stopp.
Men jag tänkte så här också när jag stod inför en döende man som de hade dragit in på en sån här bår som hade droppflaska och han såg nästan död ut när han låg i sängen. Då tänkte jag så här, när jag stod med honom där och bad i kombator, då tänkte jag så här, det tog stopp. Jag hade inga böner kvar. Alltså det stod stopp. Jag kände att det här är en nivå av tro som måste förlösas, som ligger på nästa nivå. Istället för att jag skulle känna så här, åh vad deppigt, det här blir ingenting, så kände jag halleluja. Tack Jesus att du gav mig den här utmaningen. Tack Herre, för nu vet jag Gud att jag kan öppna mig för dig och jag kan komma till nästa nivå av härlighet och kraft. Därför Jesus säger faktiskt så här, större gärningar än jag gör, det ska ni göra, för jag går till Fadern och han har lagt alla makter, alla krafter, alla herrar under sina fötter som en fotapall och han väntar på att de ska läggas under i den här världen. Tack Jesus. Så nu ska jag gå in i min predikan. Men först vill jag säga tack till de här underbara kollektal. Jag kände halleluja, vilka underbara inspirerande kollektal för nästa nivå av tro, nästa nivå av härlighet, nästa nivå av kraft. Tack. Och sen vill jag säga tack alla ni som var med på ungdomsdagarna. Vi har fantastiska dagar. Vi har bara gått och njutit här och vi är så tacksamma till alla ni som har varit med och hjälpt till i kafeterian. Varit här på nätterna med ungdomarna och jobbat på olika sätt i de här ungdomsdagarna. Och vi kände att vi fick ge ungdomarna det bästa. Alltså vi kände att vi vill ge ungdomarna det bästa. För vi tror, vi hade mål för den här konferensen. Att vi skulle få bort det här gapet mellan generationerna. Och vi kände att det var en sån kärleksmörjelse. Kände ni inte det? Alltså en kärleksmörjelse, så fin lovsång, det var så härlig förbön och det var sånt gensvar i anden och många av de här ungdomarna tog emot Jesus i sitt hjärta och talade i tungor. Och ett av mina barnbarn som fick tungotalet sa, pratar jag rätt nu? Jo, så jag flöda på. Och på morgonen när de skulle vittna så sa han, jag har blivit frälst. Tack Jesus. Och första kvällen när vi hade Sebbe Stax här, det var det 38 stycken som vi fick såna här lappar på. Men den minsta var 5 år som kom med sin lilla bibel och inbjudan till ungdomsgård. Hon hade räckt upp båda händerna och ville bli frälst. Så det går att bli frälst hur gammal man än är, så därför att det är Guds gåva, den här frälsningen. Och det allra bästa är att få bli frälst när man är liten. Jag tyckte Sebbes vittnesbörd var fantastiskt, men alla behöver inte vara knarkare och kriminella för att ha ett vittnesbörd. Ibland känner jag så här, det bästa vittnesbördet någonsin är att kunna säga, jag tog emot Jesus när jag var 3, 4, 5 år och jag har följt honom sedan dess. Men jag tror alla vittnesbörd är lika viktiga. Men man får inte känna så här att man måste ha ett jättehemskt vittnesbörd om det förflutna för att det liksom ska vara häftigt. Jag tror alla vittnesbörd behövs och alla vittnesbörd är viktiga. Och vi ska ge våra vittnesbörd med väldig övertygelse och kärlek till Jesus. För våra vittnesbörd är ett nät som vi kastar ut. Halleluja. Uppståndelsen är centrum i kristendomen. Jag läste nu om en präst som skulle, en av mina gamla kollegor, som skulle kallas in på förhör därför att han hade uttryckt någonting om att han tyckte det var ganska jobbigt att det var många präster som inte trodde på uppståndelsen något längre. Och vi vet ju inte om alla egentligen tror på uppståndelsen. Men kyrkans bekännelseskrifter är ju att han uppstod på tredje dagen. Och hade inte Jesus uppstått på tredje dagen, då hade vi inget bevis på att han talade sanning. För det var ju Jesus som sa gång på gång, jag ska lida, jag ska uppstå på tredje dagen. Så det här var själva beviset på att Jesus var Messias och att han talade sanning. Och till lärjungarna på förklaringsberget så sa han till dem, berätta inte om det här som ni har sett förrän jag har uppstått ifrån de döda. Men vid flera tillfällen samlade han lärjungarna och sa att jag måste lida och jag måste dö för profetiska orden skulle uppfyllas. Så uppståndelsen är central. Och när vi läser apostlagärningarna så predikar man hela tiden, gång på gång på gång. Jesus uppstod ifrån de döda och han lever idag.
Alltså Jesus lever idag. Han är inte död, han lever. Och han har lovat att samverka med oss. Han ska vara med oss alla dagar in till tidens ände. Så när vi får den stora missionsbefallningen att gå ut i hela världen, så går vi inte ensamma. Han är med oss. Eller vad säger du, Abeba? Var han med dig? Det var under och tecken, va? Visst var det? Du kände han var med dig. Du stod inte där på plattformen och undrade, var är han? Han var med dig, visst var det så? Och när du sträckte ut din hand och bad för människor, då var det inte Abebas hand, då kände du, Jesus är här. Och så skedde under och tecken. Visst var det så? Jesus var där. Alltså uppståndelsen ifrån det döda. Och så tänker vi alla när vi vittnar, när vi predikar. Ibland för en, ibland för två, ibland för 10 000, ibland för 100 000. Så är det Jesus som är där och samverkar med sin ande. Och stadfäster ordet med under och tecken. Så själva uppståndelsen är beviset på att Jesus talar sanning. Och det står i Romarbrevet kapitel 1. Därför om inte Jesus har uppstått, så är vår predikan meningslös. Det är totalt meningslöst. Jag menar, det är lika bra vi bara stänger dörren och går. Det är totalt meningslöst att predika en massa saker, kristendom, om inte Jesus har uppstått. Då blir det bara morallära. Det blir bara filosofi, det blir bara religion. Jesus har uppstått ifrån det döda. Och har han inte uppstått, så är vår predikan meningslös och vår tro är meningslös. Det är totalt meningslöst att tro, därför vi är fortfarande kvar i våra synder. Men nu har Jesus Kristus uppstått som den förstfödde. För att vi alla som tror på honom ska uppstå ifrån det döda och få evigt liv. Jag läser ifrån Romarbrevet kapitel 1, i tredje versen. Evangeliet handlar om hans son som till sin mänskliga natur är född av Davids ätt. Och som genom helighetens ande med kraft har bevisats vara Guds son efter uppståndelsen från de döda. Jesus Kristus vår Herre, genom honom har vi fått nåd och apostlaämbete för att föra människor av alla folk till trons lydnad för hans namns skull. Genom uppståndelsen ifrån de döda får vi beviset. Och det står i första Korinthierbrevet kapitel 15 att han visade sig för mer än 500 människor. Och så visade han sig för alla apostlarna. Och sen står det att han till sist visade sig också för Paulus. Och så visade han sig också för oss igenom den helige ande. Men de fick se Jesus fysiskt sett. Alltså de fick se honom uppstånden med sin kropp. Men hans kropp var ju på något sätt förhärligad. För att han kunde ju gå genom väggar. Men det står ju också att han hade kvar sårmärkena. Och han säger, jag är ingen ande. Han åt tillsammans med lärjungarna. Så på något sätt får du och jag genom Jesu uppståndelse se någonting av det som vi kommer att få uppleva när vi har sått våra kroppar en dag. Då kommer vi uppstå i härlighet. Vi sår en jordisk kropp och vi uppstår i en härlighetskropp. Men de kände ju igen Jesus. Även om han på något sätt var annorlunda, så kände de igen honom. Men han hade en fysisk kropp och han kunde äta och han kunde dricka. Och han hade omsorg om sina lärjungar. Men han kunde bara uppenbara sig. Men när han bröt brödet, då kände de igen honom. Och därför vet vi också att en dag när vi alla kommer att mötas, så kommer vi att känna igen varandra. Visst blir det härligt? Vilken fest! Vilken fest! Genom Jesu uppståndelse så fick vi beviset, sigillet. Och det är bara genom Jesu uppståndelse och himmelsfärd som anden kan utgjutas in i den här världen. För när Maria tar tag i, vill börja tillbe Jesus, så säger han så här, rör inte vi med än. För jag måste till himlen. För han skulle ge sitt blod i det tabernakel som inte är byggt med människohänder. För att försoningen ska kunna ske. Och när försoningen har skett, då kan
också anden utgjutas. Alltså blodet måste bäras in i det allra heligaste i den himmelska världen. Sen är det tid för anden att utgjutas ut över den här världen. Och så blir det församlingens födelsedag på pingsten. Visst är det fantastiskt? Alltså då föds församlingen i eld. Då föds församlingen. Och när Jesus säger kom till mig och drick, så står det, han säger det om anden. Men anden är ännu inte utgjuten, därför Jesus är ännu inte förhärligad. Det står i Johannes evangelium kapitel 7. Men nu vet vi att Jesus är förhärligad, sitter på faderns högra sida och han ber för oss. Och han har ett bönetjänst för att hans vilja ska ske, inte bara i himlen utan också på jorden. Jesus måste besegra döden. Därför genom syndafallet kom döden in i den här världen. Och död betyder skilsmässa eller separation. Det är det som död betyder. När Adam och Eva syndade så föll de inte ner och dog fysiskt. Men de dog på insidan. De dog i sin relation med Gud. Och vi hörde pastor Gunnar predika på långfredagen om att paradiset stängdes. Änglarna stod med dragna svärd. Adam och Eva förlorade härligheten ifrån Gud. Och döden kom in i den här världen. Och till och med skapelsen gjorde motstånd mot Adam och Eva. Det står att tistel och törnen. Alltså det blev ett motstånd i hela skapelsen. För allt sammans kom in under döden. Under förgängelsen. Död är ingenting naturligt. Jag märker nu människor pratar om döden som någonting väldigt naturligt. Död är ingenting naturligt. Bibeln talar om döden som en fiende. Och den sista fienden, döden, ska kastas i den brinnande eldsjön. För död betyder separation. Och Gud hatar separation. Han vill ha gemenskap. Och Adam och Eva hamnar ju in i kylan. Och fick lära sig att göra upp eld. De som levde i härligheten. De som var klädda i härligheten. Adam som fick namnge alla djuren. De hamnade på stenåldersnivå. Därför de förlorade härligheten ifrån Gud. Och döden kom in i den här världen. Så när Jesus träder in i den här världen så vet han att han har kommit för att besegra döden. Makten döden. Och vi ska läsa det från Hebreerbrevet. Börja läsa det idag. Att döden måste besegras. Så Jesus har kommit för att besegra döden, separationen, så att vi ska kunna förenas med Gud och få en ny identitet som inte är en synda identitet utan en rättfärdig identitet. En identitet som betyder att vi är godkända av Gud och vi är välkomna hem. Hebreerbrevet kapitel 2 så står det i 14 versen. När nu barnen har fått del av kött och blod tog han själv på liknande sätt del av detta för att genom sin död göra den maktlös som har makt över döden, alltså djävulen. Genom sin död ska han ska ta ifrån djävulen makten över döden. Så djävulen har ingen makt någon längre. Så när du lämnar din kropp så står Jesus där med utsträckta händer. För du lever redan i gemenskap med Jesus. Och ingenting kan skilja dig ifrån den kärleken. Därför han har smakat döden i ditt ställe. Det är därför vi går ner i den här dopkraven. Alltså då lämnar vi vårt gamla liv och bekänner oss till att det gamla livet hänger på korset. Den gamla människan är på korset. Synden är besegrad och vi har fått ett helt nytt liv. Och det ska vi leva ut i gemenskapen med Jesus Kristus. Jesus kom för att besegra döden. Ta bort det här gapet. Den här skilsmässan, det här mörkret, den här förtvivlan. Han kom för att besegra döden. Och vem har dödens makt? Det är Satan. Och därför måste han besegra Satan.
Han besegrar Satan. Han tar ifrån Satan all hans makt. Och Satans makt är ju anklagelsen. Men Bibeln säger så finns det ingen anklagelse längre för de som är i Jesus Kristus. För livets andeslag har gjort oss fria ifrån synden och dödens lag. Genom Adam kom döden in i den här världen. Genom den andra Adam kom liv och överflöd av liv in i den här världen. Och vi är uttagna ur mörkrets rike. Och vi är insatta i den älskade sonens rike. Så när Jesus dog på korset så avväpnade han Satan. Har ni läst i Kolosserbrevet? Han avväpnade Satan. Han klädde av honom. Han blev till skam när Jesus triumferade över honom. Och spikade fast hela skuldbrevet. Spikade fast skuldbrevet. Och längst ner på skuldbrevet står det med Jesu Kristi blod betalt. Så det finns ingen anklagelse för dig som är Jesus Kristus. För han har gjort dig fri från synden och dödens lag. Det var därför Jesus kom in i den här världen för att besegra döden. Döden är en fiende till livet. Det vet alla. Man tänker att man blir gammal, är det väl helt okej att dö. Men man vet att när ett barn dör så känner man att det här är inte bra. Döden är en fiende. Döden har gripit in och skadat och förstört. Döden är en fiende. Men Jesus har segrat över den fienden. Och han har lagt den under sina fötter. Och en dag så ska döden få ge tillbaka alla människor. Havet ska ge tillbaka sina. Det finns en yttersta underbar dom som du och jag får komma in i. Inte den eviga förtappelsen och separationen ifrån Gud som kallas den andra döden. Utan vi ska gå till den här triumftronen. Nådastolen, triumfstolen, där Gud kommer att ge dig lön, belöning för allt du har liksom gensvarat till i det här livet. Det finns en belöningens nådastol, men det finns också den andra döden. Den andra döden beskrivs i Uppenbarelseboken som den eviga separationen. Nu finns det en separation i det här livet. Det är därför vi predikar evangelium om Jesus, för att människor inte ska uppleva den andra döden som är den eviga separationen ifrån Gud. Därför måste evangelium bryta fram på rätt sätt. Evangelium om Jesu Kristi seger över döden, synden och djävulen. Och liv och hälsa, liv och överflöd strömmar genom hans sår in i den här världen. Och du och jag får vara med och föra ut evangelium. Halleluja. Ska vi säga halleluja. Vilken nåd utöver nåd, utöver nåd, utöver nåd. Han vill göra, han säger så här, han har kommit för att, jag läser det igen, han har kommit för att göra den maktlös som har makt över döden. Kommer ni ihåg vad Jesus säger? Dödsrikets portar ska inte bli församlingen övermäktig. Det står i Bibeln. Varför? Det är för att han har besegrat döden och djävulen och synden och sjukdomarna och lidandet. Och nu ska det här livet strömma ut. Det ska inte sippra ut. Det ska strömma ut. Det ska flöda ut. Och jag tror vi behöver be till Gud att vattnet ska stiga mer och mer i det här landet. Halleluja. Inga fotknölar och liksom svagt. När man skulle titta på tv nu lite grann om påsken så kände man det var svagt. Det var fotknölarna. Men jag ser i anden, halleluja, vattnet kommer att stiga. Kommer att stiga. Vad säger du Torbjörn? Kommer att stiga. Det blir inga fotknölar längre va? Nu blir det höfterna och sen ska det bli ström i det här vattnet. Så det börjar flöda till. Det ska bli ström i det va? Det ska bli en rörelse i det här vattnet. Det ska inte stå stilla. Det ska röra sig utåt i alla folkgrupper. Bland alla folk. Bland de unga, bland de gamla. Och så frågar Herren, vem får jag sända? Här är jag Gud. Sänd mig. Du och jag kan inte gå ut i hela världen. Men vi kan gå ut i vår värld. Gud säger inte att du måste gå ut i precis varenda värld. Men det finns en värld där du får beröra människor. Din värld. Och jag tror att vi har en sån kraft och en sån auktoritet i den värld som Gud har gett oss. Och jag tror att när vattnet börjar flöda och det börjar stiga, då får vi frimodighet att predika evangelium. Guds kraft i frälsning för var och en som tror. Det är Guds ande som befriar människor. Det är Guds ande som lösgör människor. Och jag läser vidare från Hebreerbrevet så står det så här.
att han skulle befria alla dem. Jag läser i kapitel 2 Hebreerbrevet och 15 versen. Han ska befria alla dem som av rädsla för döden levt i slaveri hela sitt liv. Det är ju inte änglar han tar sig an, utan Abrahams barn. Därför måste han bli lik sina bröder i allt för att bli en barmhärtig och trogen överstepräst inför Gud och sona folkets synder. Genom att han själv har fått lida och blivit frestad kan han hjälpa dem som frestas. I varje frestelse finns det en prövning, och i varje prövning finns det en frestelse att gå bort ifrån Gud. Och han kan hjälpa oss som frestas. Att i varje frestelse ska du och jag göra beslutet. Jag ska komma närmare Herren. Den här prövningen ska föra mig närmare Herren. Den här prövningen ska ge mig en större erfarenhet av hans härlighet. Hans närvaro, av hans tröst, av hans hjälp, av hans vägledning. Ingen prövning ska föra mig bort ifrån Gud. Den ska föra mig närmare Gud. Närmare hans hjärta. För i varje frestelse finns det en prövning, och i varje prövning finns det en möjlighet för dig och mig att komma bort ifrån Gud. Men det ska vi inte göra. Så tänk nu när det säger stopp i ditt innersta. Tänk så här: tack Jesus, nu är det nästa härlighet. Nu vidgar jag mitt hjärta för att ta emot mer ifrån dig. Nu vet jag här att den här kraften jag har nu, det räcker inte. Den här tron som jag har nu, Gud, det räcker inte. Det räcker inte just nu. Men jag tänker inte fördöma mig själv. Jag tänker titta uppåt och jag tänker öppna upp för mera kraft, mera tro och mera härlighet. För det står i Bibeln, från tro till tro, från kraft till kraft och från härlighet till härlighet. Och jag har då en längtan i mitt hjärta. Jag vill ha mer av Guds härlighet. Vill du det? Alltså jag är sån där, jag älskar Guds härlighet. Alltså jag älskar Guds härlighet. Och därför älskar jag lovsång. Jag tycker det är så underbart när härligheten kommer och man känner den här atmosfären. Jag tyckte det var så gott att lyssna på Amris när han talade om atmosfären. Den här atmosfären där vi känner oss hemma i. Där det är som en Guds närvaro, Guds tillbedjan, härlighet. Vi ska ha mer av den atmosfären. Och sen ska vi ha den här rymddräkten på oss. Kommer ni ihåg när Amris sa det? Alltså vi har atmosfären med oss. Så när vi är ute bland människor som inte tror, och människor som tvivlar, och människor som är arga, och människor som kanske förföljer oss, då har vi själva atmosfären med oss i en himmelens rymddräkt. Så vi kan gå in i varje område som vi möter utan att vi blir påverkade och förstörda av det som vi ser och hör. Och det har ju Guds ord också lovat. Så låt oss titta nu på Romarbrevet kapitel 6. Så ska vi se det här, hur döden har blivit besegrad. Mörkret har fått böja sig. Satans makt är bruten. Och jag ska läsa både i kapitel 5 och i kapitel 6. Jag börjar läsa kapitel 6 och ni ska se där i versen 23. Syndens lön är döden. Men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus, vår Herre. Syndens lön är döden. Men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. Och jag möter så många människor som har tappat lusten att leva. Jag tror vi måste komma tillbaka till punkter eller platser i livet där det var gott att leva. Alltså tänk, om livet är jobbigt. Det finns många, många tillfällen i ditt och mitt liv där vi kände, wow, vad underbart det är att leva. Alltså det eviga livet är det bästa och bästa och bästa och bästa stunder i ditt liv. Och så ska du addera det, eller du ska sätta gånger tusen, tusen, tusen. Så kommer du att veta hur det känns, det här eviga livet där allt är perfekt. Allt är perfekt. Jag kommer ihåg en gång när jag var liten och det var på sommaren och så kom det ett vårregn. Och jag stod som i skogsbrynet i massa ormbunkar, och så kom det här vårregnet. Och i det här vårregnet så lyste solen igenom de här regndropparna. Och så tänkte jag så här, jag fick en sån känsla. Jag vet inte, jag var inte kristen än, men jag fick en sån känsla av härlighet. Att det var så vackert, att det var så underbart, att det var så skönt.
Och ibland går jag tillbaka till den där känslan och så tänker jag, tusen gånger, tusen gånger, tusen gånger kommer det eviga livet att kännas där det bryter fram. Både här i livet och i evigheten. Guds gåva är evigt liv. Och så står det i kapitel 5, 12 versen. Genom en enda människa kom synden in i världen och genom synden döden. På så sätt nådde döden alla människor eftersom alla hade syndat. Synd fanns inte i världen före lagen, men synd tillräknas inte där ingen lag fanns. Ändå regerade döden från Adam till Mose också över dem som inte hade syndat genom en överträdelse som Adams. 15 versen. Men syndafallet kan inte jämföras med nåden. För att om de många dog genom en endas fall så har Guds nåd och gåva så mycket mer överflödat till de många genom en enda människas nåd, Jesu Kristi nåd. Inte heller kan gåvan jämföras med det som kom genom en enda synd. Domen kom genom en enda och ledde till fördömelse. Men gåvan kom till de mångas efter mångas överträdelser och ledde till en frikännande dom. För om döden kom att regera efter en endas fall genom denne enda, hur mycket mer ska då inte de som tar emot den överflödande nåden och rättfärdighetens gåva få regera i liv genom den ende Jesus Kristus. Så vi ska få regera i liv i den här världen. Alltså vi har tillgång till liv. Och Bibeln säger allt som leder till liv och till Guds fruktan har hans gudomliga makt skänkt oss genom Jesus Kristus. Och alla dessa löften, vi ska regera i liv. Alltså vi får möjlighet tillsammans med Jesus att lösa ut liv. Är inte det härligt? Och ibland står man där som jag gjorde inför den här nästan döda unga mannen och tänkte, jag regerar i liv. Men jag måste ha mer av den heliga ande. Och jag kände, Gud, nu står jag här och det tar stopp. Men jag vet, Herre, att när det tar stopp så vet jag att det tar stopp för mig. Men det tar inte stopp för dig. För det är från härlighet till härlighet, från kraft till kraft och från tro till tro. Och jag bara lyfte min blick och jag kände, halleluja, större gärningar än Jesus gjorde ska vi få göra. Och vi kommer till högre höjder av kraft och härlighet och liv. Och vi kommer att förlösa den härligheten in i den här världen. För vi ska regera i liv. Du vet, den första människan förlorade möjligheten att regera och det överlämnades till djävulen. Och vi ser hur det har blivit i den här världen när djävulen har fått regera. Men vi ska som Guds församling regera i liv. Vi är en nedslagsplats för Guds härlighet i den här världen. Och nu ska jag avsluta bara med att föra dig till första Korinthierbrevet kapitel 15. Läs det. Det handlar om uppståndelsen. Fantastisk, underbar bibeltext. Du kan läsa de här texterna. Det är väldigt många så att säga, saker man kan läsa här. Men det står om Jesu uppståndelse. Och jag läser det från vers 42. Så är det också med de dödas uppståndelse. Det som blir sått förgängligt uppstår i oförgänglighet. Det som blir sått i ringhet uppstår i härlighet. Och det som är sått i svaghet uppstår i kraft. Det sås en jordisk kropp och det uppstår en andlig kropp. Och sen står det så här i den 49 versen. Och liksom vi har burit den jordiska människans bild ska vi också bära den himmelska människans bild. Och så säger han i den 51 versen. Se, jag säger er en hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas i ett nu på ett ögonblick. Vid den sista basunens ljud. Basunen ska ljuda och de döda ska uppstå till odödlighet. Och vi ska förvandlas. Detta förgängliga måste iklädas i oförgänglighet. Och detta dödliga måste kläs i odödlighet. Kristus här uppstår.
uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Och det är uppståndelsekraften som du och jag får regera tillsammans med honom. I och genom församlingen ska Guds härlighet i all dess mångfald, i all dess härlighet bli förkunnad för andevärlden, men också för människor som lever i den här tiden. Vilken förmån det är för oss att få tjäna den levande Guden. Lovsångare, kom upp. Tack Jesus, tack Jesus. Han ska lösgöra oss alla som har fruktan för döden, har levt i slaveri. Och Paulus säger så här: om inte jag tror på uppståndelsen ifrån de döda, då är jag som alla möjliga vanliga människor. Då äter vi och dricker, för snart ska vi dö. Då lever vi bara för stunden. Men du och jag har evigheten i sikte. Vi har evighetens härlighet i sikte. Det är därför som vi lever på ett annorlunda sätt. Det är därför som vi gör andra prioriteringar. Det är därför som vi sträcker oss framåt. Och Paulus säger så här: jag sträcker mig framåt. Jag har inte nått ända fram, men jag sträcker mig framåt. För jag vill dela hans lidande för att också få dela hans uppståndelse. Och jag har blicken på lönen. Det kommer en dag, vänner, när du och jag får stå vid den här välsignelsetronen. Och Herren kommer att säga: kom in i min glädje. Och du kommer att få uppleva vad det eviga livet egentligen innebär. Fullkomliga känslor. Alltså allting är fullkomligt, underbart och härligt. Liv och överflöda liv. Men jag tror att redan här i tiden, redan härifrån församlingen, från ditt och mitt liv, ska det här livet flöda ut bland människor. Och jag tänkte på det när Göran och jag och Joel var där vid Bangladesh-gränsen och bad för de här hundratals människorna. Då kände vi så här: tänk om vi får vara med att påverka tusentals människors liv, som i sin tur påverkar tusentals människor. Kanske du inte påverkar kanske mer än, vi säger 5 000, 20 000 under din livsstil. Men när du kommer till härlighetstronen så kommer du att möta kanske hundratusentals människor som kommer att säga: du var starten på allt det här. Och så säger du: men jag vittnar ju bara för min granne där på vad heter de här vägarna där borta? Ja, Korpstigen. Jag stod där på Korpstigen och predikade om Jesus. Och jag tyckte jag nådde bara 3-4 stycken. Men när du kommer i evigheten, kanske hundratusentals människor säger: det började vid Korpstigen. Och så tänker du: vilken tur att jag vittnade. Och det kändes ju inte ens bra när jag vittnade. Bryr dig inte om hur det känns. Evangelium. Ibland så reagerar människor med vrede och allt. De blir motståndare. Jag brukar säga: de som reagerar mest, de är ofta mest sökta av Gud. Halleluja. Tack Jesus. Ditt liv har betydelse. Dina gåvor, dina beslut, din överlåtelse, din kärlek till Jesus, din kärlek till församlingen. Och i morse vaknade jag med det här: låt er uppbyggas som levande stenar till ett heligt tempel. Låt er uppbyggas. Och ibland känner vi det där: det tar stopp. Har ni känslor då? Det tar stopp. Alltså man säger: jag orkar inte be för de här, jag orkar inte hålla på så länge, och jag vill inte, jag tror jag gör. Det har bara hänt mig en gång riktigt, på riktigt så där. Det tog riktigt stopp och då visste jag inte det här. Det var många år sedan, jag var i Danmark. Och jag fick sån modlöshet att jag orkar inte be för flera hundra ikväll igen. Alltså jag gick det på Kullerstensgatorna och jag kände: åh, ska jag ha 3 möten idag? Och så kände jag så här: jag tror jag lägger mig på playan istället. Och så tänkte jag: nej, men vad är det jag känner och tänker? Det tog stopp. Men så tänkte jag: halleluja. Jag kommer ihåg den, men det var en jobbig situation. Kommer ihåg det? När jag sa till Herren: nu tog det stopp här, Herre. Tog stopp. Jag har inte lust med det här någon längre. Men halleluja. Jag kommer ihåg den kvällen. Jag förstod inte det på samma sätt då. Men jag gjorde en överlåtelse till Herren. Och jag kommer ihåg när jag var där i Danmark. I den här församlingen. Hur Guds ande kom i våg efter våg efter våg. Och jag kommer att jag grät efteråt och sa: jag är så tacksam Gud att jag får tjäna dig. Och jag vet att du aldrig sviker. Det finns kraft som flödar i den heliga ande. Så om det har tagit stopp någonstans, kanske ditt givande, evangelisation, jag vet inte, så kan det vara bara ett tecken på: halleluja, nästa nivå. Nästa nivå. Visst vill du det? Nästa nivå. Du kanske känner så här: men jag har aldrig gett 500 kronor. Vet du, jag trodde Gunnar var, jag var helt chockad när Gunnar gav 1000 kronor, vet du det?
När jag mötte honom innan vi var gifta skulle jag själavårda Gunnar. Jag var ju diakonissa i Göteborg. Så det var ju bara en präst. Det var så vi träffades början på 80-talet. Så jag gick till Gunnar och skulle få lite själavård. För det var jobbigt i kyrkan. Och så satt jag bredvid Gunnar. Och i kyrkan gav man väl kanske högst fem spänn. Jag vet inte om man gav ens det. Alla gav väl någon krona här och där. Så satt jag bredvid Gunnar. Och så tänkte jag, ska jag se vad han ger? Och så gav han 1 000 kronor. Jag var chockad. Jag var helt chockad. Och vi var flera stycken på det där mötet. Det var olika ledare som var i Amerika där jättelänge sedan. Och då sa förkunnaren så här. Nu ska vi ta upp kollekt. Och så hoppade alla 5-6 tusen upp. Och skrek. Och ropade och jublade. Jag tänkte... Alltså jag tänkte, de här är knäppa. Och så sa han så här, finns det någon här som har girighet i sitt liv? Och då kände jag, det är säkert jag, tänkte jag. Så jag reste mig upp faktiskt i det där mötet. Och så, men det kanske är jag. Ja, det var ju bara knäppt allsammans. Och så tittade jag på Gunnar som gav 1 000 kronor. Jag hade aldrig i mitt liv gett 1 000 kronor. Jag hade aldrig gjort det. Jag hade knappt 1 000 kronor. Fick ju låna på banken för att åka till det där Amerika-grejset. Och äta någon halv hamburgare här och där. Nej, jag hade ju inga pengar. Så där är 1 000 kronor. Men idag vet ju jag att det finns en nivå till. Och en nivå till. Och en nivå till. Av Guds härlighet. Där du får erfarenheter av andra dimensioner i den heliga ande. Så ta inte det här negativt nu. Nu tog det stopp. Så du tolkar så här, ja, nu sticker jag, nu vill jag inte tjäna någon mer, nu har jag ingen lust någon mer, nu är fel på alla andra. Ta det inte så. Därför jag ser ju varenda gång det här sker i människors liv så verkar mörkret. För att vi ska inte klara av den här prövningen. Men vi ska in i den här härlighets, mer och mer av Guds kraft och få erfarenhet av han är trofast. Och är du nu här idag som känner att det har tagit, inte kanske jättestopp, men pyttelite stopp då. Ett litet stopp. Då ska du bara titta uppåt nu, så ska du få bara se hur det bara rinner från himlen. Det rinner från himlen. Och jag bara tackar dig Herre för den här underbara dagen. Att du har besegrat döden. Och alla som är rädda för döden, som är slavar under döden. Som är rädda för att dö och rädda för att lämna saker till dig. Vi vet Herre att du har förenat oss med Fadern genom ditt blod. Och därför har du gjort oss fria från döden och syndens och djävulens makt. Hur vi ska kunna tjäna dig utan fruktan i den här världen. Och jag vet här att ibland tar det stopp på insidan, mer eller mindre stopp. Och vi känner att det, till och med att vår egen kraft och det, vi tycker också att den kraft som vi har tillsammans med dig har tagit slut. Men då lyfter vi blicken Herre. För från himlen flödar det liv och överflöd av liv. Och vi vet här att himlen är öppen och den kommer aldrig någonsin att stängas. Och vi vet här att var och en av oss som finns här idag, som ser oss via internet, vi ska komma till nästa nivå av härlighet, nästa nivå av tro, nästa nivå av kraft, för att kunna ta emot det som du har kallat oss till. Det klarar vi inte av Herre i vårt eget. Du vet det Jesus, att vi klarar inte av det. Det går inte Herre, men när vi får kraften från dig, då kommer vi vidare som församling, som individer, som hemgrupper, som evangelister, som ungdomsledare, som predikanter, som missionärer. Och vi vet Herre, din kraft sinar aldrig och du sover inte. Så nu så ska vi se nu hur du bara byter nivå i ditt givande, i din evangelisation, i din bibelläsning. Du bara byter nivå. Du kan inte göra det här själv genom yoga eller någon övning och så här, utan det är Gud som hjälper dig. Därför att han för dig från härlighet till härlighet. Därför är hans ande som verkar, står det. Därför att hans ande verkar och det Herrens ande är. Där är frihet och vi får säga nej också. Vi kan säga nej, jag vill inte mogna och växa. Jag vill inte till nästa nivå. Jag vill stanna här. Men jag tror inte att det är någon av er som säger det idag. För ni känner eran ande. Och jag vill ha mer av Gud. Jag vill ha mer av hans härlighet. Vi hungrar och törstar efter rättfärdighet. Så kom nu heliga ande. Och så går vi vidare tillsammans med dig. Om vi har tagit nu, det har tagit stopp här. Så tar vi bara och lyfter våra ögon mot höjden. Varifrån ska hjälpen komma?
den kommer från Herren som har skapat himmel och jord. Och vi hämtar ny kraft som Jesaja 40 säger. Så kom helige ande. Så ska vi sjunga en sång och så släpper jag fram fast pastor Gunnar. För vi ska ta nattvard idag. Men jag känner att en del av er har känt det som jag har känt många gånger. Tusentals gånger. För att kunna byta nivå i mitt liv. För att kunna vidga mitt hjärta. För att kunna göra mer för Herren. Så tackar jag dig Gud för att du har visat små steg ibland. Stora steg ibland. Lite kraft ibland. Mera kraft ibland. Jag vet inte vad det beror på det här Herre. Men ibland kanske vi inte kan ta emot mer än det vi kan ta emot just nu. Men vi öppnar oss i alla fall. För att gå till nästa nivå av härlighet. Av tro och kraft. I Jesu namn. Amen. Och är du här nu som ännu inte tror på Jesus så ska du få öppna ditt hjärta. Och välkomna Jesus, den största, mest underbara gåvan någonsin. Jesus Kristus kommer in i ditt hjärta och du blir född på nytt. Och du är inte längre en syndare, du är ett godkänt, rättfärdigt barn. Med tillgång till himmelens stora förrådshus. Varsågod. Ska vi ingå i det här förbundet och på nytt säga att vi tillhör dig Jesus. Vi vill tjäna dig, vi vill göra din vilja i den här världen. Vi vill utbreda ditt rike. Och för att vi ska kunna bli brukbara i Guds församling och i Guds rike så behöver vi ta emot förlåtelse.
Det som är vår stora styrka är att vi är tillsammans, vi är förlåtna. Herren har låtit sitt blod utgjutas till försoning för all synd. Och vi som har blivit frälsta, vi kan ta vara på det här så att förlåtelsen och nåden kommer oss till del. Så att vi är rena och utan liksom tunga bördor kan gå och tjäna Herren i den här världen och göra hans vilja. Och vi kan ha en frimodighet och kraft i att göra det. Så att vi ska ta och rannsaka oss själva en liten stund. Och fråga Herren, är det någonting som du vill att jag ska göra upp? Någonting som jag inte har tagit itu med, något som jag inte har bekänt. Saker som ting som jag har låtit ligga där och gnaga i mitt liv och som gör mig ofrimodig och skuldbelagd på olika sätt. Som gör att jag inte gör det som är Herrens vilja. Jag ber om ursäkt, jag är inte i skick att tjäna dig. Du kan inte använda mig och så där brukar vi säga ibland. Och så tror vi att vi ödmjukar oss när vi själva verket är högmodiga. Vad vi ska göra är att vi ska bekänna synd och ta emot förlåtelse. Så kan Herren använda oss. Det är det sättet som han gör oss användbara. Genom att han ger oss förlåtelse för synd som vi bekänner. Så det där att liksom ursäkta oss med synden och inte göra upp med den. Det är inte någon instruktion som kommer från Herren. Utan vi bekänner synd och så blir vi förlåtna. Och när vi har blivit förlåtna så blir vi så bra som vi någonsin kan bli. Bättre blir vi inte än förlåtna. Det behöver vi ha liksom alldeles klart för oss. Det här handlar inte liksom om att anstränga oss och göra prestationer. Utan det här handlar om att låta Herren, låta sitt blod komma och förlåta liksom oss våra synder. Så att vi kommer in i friheten. Så, lyssna en stund. Och om du har synd som du inte har gjort upp. Och bekänner den så ska jag bara bekräfta för dig vad Herrens löfte säger i ordet. Innan vi går vidare in i själva nattvardsfirandet. Så vi kommer till dig Herre och vi lyssnar och ber att du ska uppenbara om de saker som ligger och hindrar oss från att tjäna dig, att följa dig, att ge dig äran med våra liv. Vi tackar dig för att du är villig att ge oss förlåtelse och att vi kan bli på nytt. Försonade med dig så att allting blir fritt och klart så vi kan tjäna dig frimodigt. Tala till oss Herre och hjälp oss. Du som inför Gud har bekänt din synd, till dig säger jag, din synd är dig förlåten. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. För Guds ordet säger att om vi bekänner våra synder så är Gud trofast och rättfärdig. Så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Amen. Så ska vi gå in i själva nattvardsfirandet här på arken. Om du nu är gäst här och inte har varit med mig när vi har firat nattvard här någon gång så gör vi det på det sättet att vi skickar runt brödet med ordet Kristi kropp för dig utgiven. Så tar du en bit av det här brödet som vi har brutit redan. Så tanken är att vi tillhör ett enda bröd så här. Och sedan så när vi har brutit det här brödet så, och du har tagit in del. Så skickar du vidare med samma ord. Kommer du inte ihåg det här så säger du bara det är Jesus och så sänder du till nästa. Och sen efter ett tag så kommer då kalken och när den kommer till dig så får du höra Kristi blod för dig utgjutet. Och så doppar du brödet i kalken och äter det. Och så skickar du det vidare med samma ord. Kristi blod för dig utgjutet. Och om du inte minns det så säger du bara det är Jesus. Så att det här är bara frågan om att vi håller på och ingår ett förbund med Herren på nytt och på nytt. Vi påminner oss förbundet och dess innebörd. Och för att vi ska kunna veta var vi hör hemma. Och vi hör hemma i det här nya förbundet. Alltså det nya testamentet. Det nya livet som Herren har gett till oss. Där hör vi hemma. Och där utgör vi en enhet och utgör hans kropp. Så det här
är det. Och så ska vi ta och läsa instiftelseorden till nattvarden. Och de finner du här i första Korintherbrevet. Och det är det elfte, eller tionde vers, tionde är det nog. Ska vi se. Jag får med glasögon här. Kapitel 11 och vers 23. Jag har själv tagit emot från Herren vad jag meddelade er. Den natt då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa: detta är min kropp som är utgiven för er, gör det till minne av mig. På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av den så gör det till minne av mig. Ty så ofta ni äter detta bröd och dricker av denna bägare förkunnar ni Herrens död till dess han kommer. Den som därför äter brödet och dricker Herrens bägare på ett ovärdigt sätt, han syndar mot Herrens kropp och blod. Var och en ska pröva sig själv och så äta av brödet och dricka av bägaren. Ty den som äter och dricker utan att urskilja Herrens kropp, han äter och dricker en dom över sig. Och därför så finns det många svaga och sjuka bland er, och ganska många är insomnade. Det här är själva förbundsordet, och det påminner oss om vad det är som vi har tillsammans. Och det påminner oss om hur vi har blivit försonade med Gud. Och därför har blivit ett folk som frimodigt kan tjäna Herren. Och du som nu tar emot den här måltiden, du är en av dem som har tagit emot Herren i ditt hjärta tidigare. Och som vi sa, när du tog emot Jesus så blev du också en som har rättigheter att delta i den här måltiden. Så alla ni som har bekänt Jesus som Herre och frälsare i ert liv, ni är välkomna att delta i måltiden. Ni andra bara låter det hela bara passera vidare förbi er tills ni själva har blivit klara över att ni vill ta emot Herren som frälsare. Och det kan ni naturligtvis göra med hast om ni vill. Men det här är förutsättningen för att vi firar nattvard ihop. Så ska vi be de äldste komma fram och börja dela ut nattvarden. Och då kommer ni ihåg det att ni behåller brödet till dess kalken kommer. Och så doppar ni. Vi dricker alltså inte ur kalken utan vi doppar i kalken.